Ariel, lyssna på mig. Ett liv på land är för torrt. Men havet är djupt. I vågorna vågar man ha lite kul. Du tror att i grannens vatten är sjögräset alltid grönt. Du drömmer att simma upp dit. Det är inte mödan lönt. Nej, se dig omkring i viken. Här finns ingen ytlighet. Du kan inte bli besviken.